välkommen, välkommen till en ny jävla vlogg. Idag är det utflykt på schemat och jag kan säga så här. Vi är fyra vuxna här och massa barn som ni har sett i de tidigare vloggarna. Oj vad dimmigt det blev. När man går ut från den här kalla Asien till det här extremt varma vädret, då blir det så här. Det är jobbigt i Thailand, ni förstår. Ett ögonblick. Är ni kvar eller? Ja, skönt. Jo, vi är som sagt väldigt många vuxna här, men också väldigt, väldigt många barn. Men nu har vi vuxna, vi har fått nog. Så, vi vuxna har nu bestämt att vi ska ut på en liten tur idag. Vi har inte bestämt riktigt vart vi ska. Vi har hyrt en chaufför som ska köra oss. Och vi har sagt att vi vill äta lunch. Vi vill besöka någon strand. Och sen ska vi åka igenom en sån här mangroveträsk, eller vad fan det heter. För det ska tydligen finnas apor där. Och barnen är jättetaggade på de här aporna. Precis. Så jag kan bara säga, det enda jag hoppas på är att aporna inte kommer nära. För att aporna brukar stjäla grejer när de kommer för nära. Det har jag varit med om, de har tagit en kamera av mig en gång i tiden. Precis, så det vill vi inte. Så blir det ingen vlogg så vet ni varför. För då är ni någon annans hem och inte i mitt. Precis, men nu säger jag bara välkommen till en ny jävla vlogg. Nu åker vi på en liten, liten tur. Vad är du mest taggad på att se nu? Apor. Apor. Isak? Isak, vad är du mest taggad på att se nu? Apor. Eller vad är du mest taggad på att se? Jag vill se glada barn. Jag med. Eller krokodilos. Krokodilos. Vill du se krokodiler, Isak? Ja. Vill du bada med krokodilerna? Nej. Nej, för vad händer då? Ja, och det vill vi inte. Blå. Vad sa du? Jag har en apa på bron. Ja, det är en apa på bron. It's a monkey on the bridge. Det är en apa mitt på bron. Ja, du är livrädd. John, håll i Ivy framförallt. Och håll i våra saker som vi äger. Den här kameran. Jag vet inte hur det kommer gå med den. Nu håller ni era kepsar så inte aporna tar den. Håll hårt i din keps. Bra. Toppen. Är det en apa här? Jag tror det var en hund och se. Fan, den har ju för fan fyra ben och det är inte en hund utan det är en apa. Ja, en krabba. Ja, det finns. Det är som hela strandkrabbor som ni fångar på stranden. Här var apan vill jag bara säga. Jag tror att den är här nere. Hjälp. Den är här under bron tror jag. Jävlar! Sa han jävlar? Vad sa du? Sa du jävlar? Det får man väl inte säga. Okay. Elin sa precis att hon ville ha en bild på oss alla här. Så tog hon ju en bild. Och då sa jag sen, jag bara, ja, hon tar ju med sin egen telefon för hon ska väl skicka dem till oss sen. Och de kommer 100% sen lägga ut i en liten reklamstånd här borta. Och sen skriva, lägga en stämpel, Elin, lägga en stämpel att TripAdvisor recommend. Och så står vi där. Det är 100% så. Mamma. TripAdvisor recommend, kommer hon sätta in en stämpel på. Åh, oh, herregud. Vi får se vad vi ska se här nu. Men vi ska som sagt åka lite i sån här mangrovträsk. Och då ska det som sagt finnas apor och sånt. Vi gör ju mest det här för barnens skull. Men det blir jättetrevligt. Det är väl kul att lämna villan lite. Och också för vår skull, just därför. Oj, vilka rötter till träden. Vad sa du? Det är det som är mangroveträd. Aha. Wow. Faktiskt rädd. Han ser ju riktigt biffig ut den där. Ja, och bebisen, ser ni bebisen? John, ja. Har du sett den här biffiga? Han som kommer här, och fy fan. Prata med. Vad sa du? Alfa till alfa. Det är den eller? Ja. Ja, fast ni kanske inte förstår varandra, ni tävlar om samma plats, John. Ni tävlar verkligen om alfaplatsen ni två. Elin, akta dig nu för fan, han ser ju jättebiffig ut. Elin, ta det lugnt där nu. Oj, oj, oj. Hon fortsätter dokumentera trippen och ni kommer hitta den här på ert närmaste resebyråkontor med TripAdvisor recommend. Och där kommer vi stå hela familjen. Isak, tummen upp! Isak! Mot
bra. Nej, det blir bra. It's like, give me five. Ding. Nej, jag kunde inte. Nej. Det är lugnt. Okej. Okay. Ester, gå ner. Gå till Ester. Vi måste klara. Kan någon ta bild? Kan någon ta bild? Älskling, det är lugnt. Det var väldigt tydligt att du var alfa, trots allt. Ja, ser du. Isak, vill du komma och titta? Alla skrek och John bara, lugn, lugn. Oj. John, vem är alfa nu? 100% jag, vi ser. Täck Ivys ansikte. Kul, Ester? Eller läskigt? Wow. It's okay. Yes. Yeah, yeah, yeah. Vi kan bestämma att det är du som är alfa, älskling. 100%. Wow. 100%. Så, nu har vi faktiskt hamnat i Gamla stan. Från aporna till det här. Och mamma är helt besatt av en sån här mobil. Alltså, vad är tanten? Tanten, är det jag då? Nej, men hon som säljer. Ja, okej. Okay. Alltså det är de här flygande elefanterna. Vi har en sån här i villan och mamma har varit så här, jag måste hitta en flygande elefant. Man bara, vad ska du med den här till nu då? Vill du ha den också? Ja, jag vill ha den. Nej, jag vill ha den. Jag vill mamma, John, så gör man inte mot mamma nu. 1000 baht. Ja, mamma, vi börjar buda här nu. Mamma, kolla den här. Här är sköldpaddor. Ja, men den kan ni ta om ni vill. Man vill ju ha flygande elefanter. Ja, jag vill ju ha snurrarna. Mamma, ja, de här också. Vill du också ha flygande elefanterna? Ja, jag vill ju det. Alla vill ha flygande elefanter. Men Elin, försök sälja in den här. Mamma, här finns sköldpaddor. Nej, för den har ingen snurra på sin stjärt, Elin. Den här, den hade ingen snurra. Vad kul, mamma. Äntligen. Jag hittar ingen torkad mango, John. Nej, det är pumpkin och banan. Mamma, toppen, då har du köpt det du tänkte ja, köpa. Ja, det var det enda jag ville ha. Ja. Alltså hon har pratat om den varje dag sedan hon såg den i villan. Att hon bara, jag måste hitta en flygande elefant. Och nu har hon inspirerat både min syrra och John verkar det vara som också vill ha den. Elin, då får du första king på den i nästa butik. Så vi är liksom inne på en hel dagstur nu. Men jag kan säga att den här TripAdvisor-trippen fortsätter. Alltså jag hinner inte med hela tiden, men alltså... Hon filmar oss som att det är en dokumentär. Nu är det vi som är Wahlgrens värld plötsligt. För att hon går efter oss med sin selfie-stick också och pinne och filmar oss. Men jag älskar henne. Hon är helt fantastisk. Och det här är det bästa när man åker i Thailand tycker jag. Eller vart man än reser. Det är att hitta en lokal som bor här. Men gud, nu börjar de bråka om det. Nej, men det är att hitta en som bor här som sen tar er runt. Ett, det blir ofta billigare. Och det blir inte det här turistiga. Utan de visar er liksom det här genuina. Så det här med att hon filmar oss, alltså det är bara kärlek fortfarande. Jag tycker att det är skitkul. Och jag ställer upp varje bild och bara... För att jag är gärna med på TripAdvisor och rekommenderar hennes trips. För det är så bra. Så bra. Vad hittar du, Elin? Vad fina. Då skulle jag rekommendera mörkträ mest. Ja, det tyckte jag också. De var fina. Men de här. Alltså såna här kan man mysiga ha ute, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Och livet och sånt. Fina. Vad ska man, peppra kover, peppar de här stora eller vad gör man med de här liksom? Ja, en liten mortel till salt och peppar i köket. Elefanter! Vad heter det? Jag älskar de stora. Ja, men du är helt kär i din elefant. Jag tycker den här var väldigt fin. Jättefin. Gamla stan. Ivy gråter. Isak gråter. Bara kaos.
Isak gråter på grund av att han inte fick en grävmaskin som var här borta. Aj, vi börjar gråta nu för att jag tror att hon börjar bli trött. Och det värsta är att sen vi bytte liksom vagn, alltså när vi bytte sitt del och den vänds liksom bort från oss, då kan inte Ivy längre sova i vagnen, vilket är jävligt störande. Så jag försöker öva henne att sova i vagnen, men hon har blivit så van att sova i sängen. Och hon sov jämt i vagnen när vi hade liggdel, men efter att vi bytte till sittdelen så går det typ inte. Så har ni tips, ge mig alla tips. Så ska vi börja åka bort då? Jag kan springa på. Ja, kolla då. Mamma ska springa och se om det finns en till mobil så att Elin också får en flygande elefant i hemmet. Det verkar alla vilja ha helt plötsligt, förutom jag kanske. Eller jag kan nog tänka mig en flygande elefant jag också om den dyker på mig. Men jag kommer inte gå the extra mile för den flygande elefanten. Det räcker att se den hemma hos mamma nu. Precis. Flygande elefanter! Det var verkligen en shake med bara is och typ tre jordgubbar. Vi får se om den är god, Esther. Den smakar nog väldigt mycket is i alla fall. Eller hur? Kommer de isiga shakerna. Vem vill ha första? Jag. Där. En isig shake. Och en till isig shake. Där. Så, nu går ni bakom mig nu då, när vi går över vägen. Mm. Vatten. Var den god? Var den god? Vad bra. Nu har vi vuxna gått till ett annat ställe. Och jag har beställt nu en yoghurt lime shake. Det funkar alltid. Min standard är antingen fresh coconut, eller mango shake, eller lime shake. Men nu blev det faktiskt yoghurt lime. Jag blev ändå lite inspirerad av deras fräscha yoghurt shake. Fräsch. Skål. Köpte hön i jäveln. Så nu kommer vi behöva lyssna på det här ljudet hela jävla tiden. Toppen. Nu är vi framme i en lunchrestaurang. Och den här lunchrestaurangen heter typ Pupa Viewpoint. Eller något sånt här. Pupa View Restaurant. Ja, det står ju på mig där. Där. Toppen. Då går vi in. En utsikt från restaurangen, va? Mamma, kolla vad vackert. Otroligt. Kolla, där kan man snorkla också. Ni har varit även där. Ja. Och vilken strand, ser ni? Wow, wow, wow. Här klagar man inte på att äta en liten härlig lunch. Ja, vill du smaka? Drick nu då, Isak. Jag vill också smaka. Får du ha mer? Nej. Inte gott det. Vill du smaka det, Esther? Ja. Vilka vill jag vidare till dig? Du har också en sån här. Ja, den är din. Ja. Vad tyckte du? Inte så gott. Var den kall? Va, var den så äcklig? Vad sa du? Äcklig. Okej. Okay. Samma! Samma, det är ju faktiskt paradisiskt vackert. Ja, det här var väldigt fint. Vem vill ha stränder med en massa saker på inne? Ja, den som vill gå ner till stranden, vill du det? Alltså, vi har pratat om det här så mycket. Jag och min mamma, vi åkte runt med moppen häromdagen och vi hittade så här massa så här fina ödestränder. Och så kom vi tillbaka till villan och så sa vi till Elin bara, Elin, det finns så mycket fina ödestränder. Elin bara, usch. Fy vad tråkigt. De är fina att åka förbi och titta på, men jag vill inte ligga där. Nej, vad vill du ha? Mango, coconut shake. Elin vill mer ha. Singa B. En Singa B, mango shake. Solstolar. Men, solstolar, parasoller. Ja, allt det där. Ja, jag förstår.
Ja, mamma, men du och jag gillar ju de här öde stränderna. Absolut. Jag vill se naturen, höra fåglarna, havet och... Precis. Nej, mamma, Elin vill höra. Mango shake, tinga be, chang, chang. Massage. Water, vet du, vem var det som berättade på oss det här? Water for your ugly daughter. Mm. Vad var det någonstans? Det var Alex. Ja, det gick runt en försäljare som var så här fräck bara på stranden och sa typ såna här grejer. Man bara, ja, jag tar gärna bara lite vatten här. Nu är vi alltså framme vid Bamboo Beach. Jag ser inga bambus. Du ser inga bambus. Men det ser faktiskt väldigt, väldigt härligt ut, måste jag säga. Alltså vi har åkt förbi så mycket härliga stränder. Och den här ska vara väldigt, väldigt fin. Men jag ska vara helt ärlig, jag tycker den här ser lika fin ut som den med utsikten från restaurangen. Ja, eller håller med. Alltså faktiskt, jag är faktiskt positivt överraskad av stränderna på Koh Lanta. Just att man kan hitta såna här liksom öde stränder. Alltså jag tycker det är helt fantastiskt. Wow. Otroligt vackert. Wow. Så wow, wow, wow. Vad sa du? Ja, men jag tänker det, eller? Jag tror att John också vill bada. Vi måste bara byta om på Ivy. Hon får också bada. Ja. Underbart ju. Kolla. Och det här älskar jag med Koh Lanta, att det är så tomma stränder som sagt. Det är ingen här som går runt och ropar mango shake, singa, chai, coke, fanta. Inget sånt, utan det är gömda, tomma stränder. Precis som vi vill ha det. Så härligt! Så härligt! Du får bli svalkad! Hoppa Ivy! Hoppa! Hoppa Ivy! Hej! Hey. Hey. Alltså kan vi säga det här? Ja, men vänta! John säger precis... Men vadå var någonting? Vad är det ni hittar här i vattnet nu? Men John, nu kissar du igen, för nu är det jättevarmt här vid dig. Mamma, alltså lyssna, John frågar precis, han bara, oj vad varmt det blev nu, Klara, har du kissat? Jag bara, nej det har jag inte. Han bara, svär på allt, svär på Ivy. Jag bara, ja jag svär, jag har inte kissat. Jag bara, men du däremot, det är sån att du har kissat. Han bara, ja men jag kissade bara i början. Jag bara, ja du menar när jag gick efter dig som din kameraman, så här. Ja du menar då kissade du när jag var precis efter dig. Nej, det okay. Var bara... Det är en liten stråle. Efter det här doppet så ska vi i alla fall börja bege oss hemåt nu. Nu blev det varmt. Mamma, nu kissar du på oss. Men jag har inte kissat. Jo, du kissar du på oss. Verkligen inte. Jag tror att det är sådana här områden som är varma. Det är Ivy. Området som är varma. Det kan låta så. Var det varmt igen? Mamma, nu är det du som kissar. Nej. Är det du, Ivy, John? Det är Ivy. Står din hand då? Ja, efter det här doppet i alla fall så ska vi börja bege oss tillbaka till alltså, villan. Men fan vilken bra dag det här har varit hörni. Ja, det var jättetrevlig dag tycker jag. Faktiskt. Nej, men så jag rekommenderar er om ni är här att boka en chaufför. Det är så enkelt att åka runt och stanna där man vill stanna. Alltså när jag reste runt innan så är vi alltid hyrt moppe liksom. Men det går ju inte när man har Ivy. Så det här var så smidigt, för då får man ändå se hela ön, men ändå stanna och känna sig fri, för att man kan ändå stanna där man vill stanna liksom. Så det har faktiskt varit jävligt smidigt. Men nu ska vi åka tillbaka till villan. Och vet ni vad jag måste öva på som jag känner att alltså jag måste verkligen öva på det här, och det är att vara i nuet. Alltså jag hatar mig själv på grund av en sak, och det är det här att jag ser hela tiden fram emot det som kommer och det som kommer, istället för att vara här och nu. Att så här, den enda tiden vi har är här och nu. Men istället för att njuta av den så är det som att jag inte ser den och bara tänker framåt. Och jag behöver hjälp för att sluta vara så. För att det är liksom så här, jag går hela tiden och tänker bara, tänk om 2 år när Ivy är 2 år och Ivy kan prata. Eller så här, tänk om 2 år då kan Ivy gå. Tänk när 2 år då kan Ivy prata. Och så här, nu när jag är väl i Thailand som jag ser framåt så länge, då går jag och tänker på så här, åh vart ska vi åka härnäst? Istället för att så här, njuta av Thailand och vara här och nu i nuet.
så går jag och tänker på nästa resa och vad vi ska göra härnäst, istället bara för att få vara här och nu och njuta av det. Och så här, vi vet aldrig om vi har en morgondag. Om vi ska vara helt ärliga liksom, så vet man aldrig om man har en morgondag. Vi har bara här och nu. Och jag vill verkligen börja njuta av det, för annars förlorar man ju till slut sin tid som man har nu. Då förlorar jag ju min tid med Ivy. Om jag inte njuter av Ivys tid som är nu. Och jag tror att jag har blivit så medveten om det här och vad jag har blivit så mån om att känna det här. Det är för att jag vill inte missa en stund av Ivys liv. Och jag är så rädd att jag kommer missa så mycket av Ivys liv om jag inte njuter av det. Förstår ni vad jag menar? Alltså det här kanske låter jätteflummigt. Men det är så här, jag vill så ta tillvara på varje stund med Ivy. Så därför vill jag inte vara uppe i det blå och tänka på vad jag ska göra härnäst. Utan faktiskt bara njuta av det vi har nu. Och det är någonting som jag verkligen behöver öva på. Jag vet inte om det är flera av er som känner så här och kan relatera till det jag känner. Och i så fall, om det är det, kan inte ni snälla ge mig tips på hur har ni tänkt för att inte bara tänka framåt? Och jag vet att jag kanske börjar äta upp det här med att meditation kan vara bra för mig. Och jag är redo att testa det. Jag är så redo att testa det. För jag är så rädd att missa en enda sekund av Ivys liv. Och av Jons och mitt liv tillsammans med Ivy och allt det här. Bara för att man hela tiden blickar framåt. För tänk om man inte har en morgondag. Tänk om man inte lever imorgon. Då har jag liksom inte njutit tillräckligt mycket för det jag hade. Förstår ni vad jag menar? Det låter så flummigt. För jag kanske låter jätteflummig nu. Självklart njuter jag. Jag tror att ni förstår min poäng. Jag njuter ju. Men jag vill njuta till max. Och jag vill njuta av det jag har här nu. Och jag är så tacksam för det jag har här nu. Så varför går jag och blickar framåt? Och så här, man blir aldrig lycklig om man fokuserar på det man inte har. Man blir lycklig om man fokuserar på det man faktiskt har. Och det är här och nu. Vi har här och nu. Och varje dag är en blessing. Det är så jag ser det. Varje dag i mitt liv är en blessing. Och varje dag jag får vakna upp med John och Ivy är en blessing för mig. Och det vill jag ta tillvara på. Och det vill jag verkligen njuta av. Jag vill verkligen aldrig känna att jag har missat det. Så det var en liten predikan från mig här och nu. Nu står jag här med en krabba i handen. Jag ska lägga tillbaka kameran och faktiskt gå i och njuta i vattnet med min lilla familj. Så vi hörs när vi är tillbaka i villan. Så nu är vi alltså tillbaka i villan. Och jag vill bara avsluta just trippen med att säga att jag kan verkligen recommend this trip, mamma. Ja, det var jättebra. Trip advisor recommend. Kan vi stå bakom det? Trip advisor 10 point. Nu satt du popcorn i halsen också. Vi har precis poppat lite popcorn. Alltså, jag cravar ju svensk godis och svensk snacks när jag är iväg så här. Och så bad jag faktiskt mamma om att ta med. De tog med sig typ så här 20 popcorn på sig. Ja. Och cravar så mycket. Men nu ska vi chilla lite vid poolen. Och snart göra ordning för middag. Jag hörde något om happy hour där nere på stranden. Ja, visst vet du. Får drinka var på er. Oj! Och barnen kan leka i sanden och vi kan sitta där på de där solbäddarna och dricka. Gud vad trevligt. Det var inte bara alkohol, det gick ju även att få Pepsi. Pepsi, kokosnötter, vad man beställde fick man 2 for 1. Så även om du tog en sån här pineapple shake så får du 2 pineapple shakes. Så det är väldigt bra att gå dit just nu. Väldigt, väldigt bra. Så dit ska vi gå. Vi ska börja göra ordning. Gå och ta happy hour drinkarna. Och sen blir det middag någonstans då. Och titta på solnedgången och sen går man till middag. Perfekt. Perfekt. Jag har en plan. Så, nu är vi alla påklädda. Ester, du är påklädd och klar. Ja. Vad ska vi göra nu? Gå till stranden! Ja, för nu ska vi alltså gå till stranden. Barnen vill plocka lite snäckor och kolla lite krabbor och sånt. De brukar fånga krabborna, ha dem i hink och sen får de släppa ut dem när vi har ätit upp. Det är ett krav. Inga tar vi hem. Och vi andra då ska gå på happy hour. John, vad ska du dricka för drink? Gin och tonic. Ja, du ska drink. Klassiskt. Ja, men jag tar nog en shake eller en Pepsi typ. Jaha, då tar jag mango shake. Eller hur? Alltså John och jag är verkligen såna, vi är som två barn. Vi dricker typ aldrig alkohol. Alltså jag ska vara helt ärlig med er. Och det här kan handen låta fruktansvärt. Ja, handen på hjärtat. Det här låter fruktansvärt. Jag tar avstånd från allt jag ska säga nu. Men jag dricker typ bara när jag ska festa. Alltså jag gör verkligen bara det. Jag tycker inte alkohol är gott liksom. Så det är aldrig så att jag går och så här, vi går och tar en drink, det är så gott. Alltså, nej. Jag kan göra det om jag vill ha den här viben. Du vet, man är ute med tjejkompisar. Man vill vara lite lullig kanske. Tycka att det är lite nice. Som sagt, jag tar avstånd från allt jag säger nu. Då tar jag en drink. Men så här, det är så här, varför skulle jag ta en drink för? Nej, jag tar hellre typ en mango shake eller en kall Pepsi Max. Eller en fresh coconut. Eller en yoghurtshake. Ja, men alltså, det finns så många alternativ. Min syster däremot och min mamma, de älskar faktiskt vin. Nu låter det som att de dricker mycket. Nej, men de kan verkligen njuta av ett glas kallt vitt vin. Vad ska ni dricka?
En mojito, mamma? Jag vin? Ska ta, nej fy, vinet var jätteäckligt. Jag kanske tar en Pepsi Max. Aha. Det är gott, ja men det är så varmt. Man vill ha någonting som är svalkande. Jag tycker Pepsi Max är jättegott. Men mamma, varför tar inte du vin? Jag sa precis i kameran att du älskar vin. Ja fast vinet här, vi hade vin här igår och det var faktiskt superäckligt. Jag tror inte de är så bra på vin här. Nej, vi kanske bara ska skippa det. Varje gång jag säger också att min mamma älskar vin, då säger hon så här: säg inte så klart, då låter det som att jag dricker vin och missbrukar vin. Och då var det, nej hon älskar bara att njuta av ett glas vin, mamma det är inte fel, du ska inte skämmas. Nej men jag står för det. Jag gör det inte så ofta. Och här nere tror jag inte är rätta stället. Och avstå hellre än att dricka äckligt vin. För här var det direkt. Verkligen, äckligt. Verkligen. Elin, vad sa du precis till mig? Du har en fläck på din... Min syster kom precis och bara... Du har en fläck på din klänning. Jag bara, vart då? Och så vänta, kolla på det här. Elin, visa mig den. Ser ni fläcken? Ja. Ja, och då... Vänta, vad sa Isak, Elin? Kanske var det bajs. Det kan det vara. Men nu vet jag inte som sagt, på tal om bajs och på tal om sådana saker. Inte på tal om det. Men jag vet inte faktiskt vart Kim och de sa. Vi sa att vi skulle mötas ner och ta en drink allihopa. Och sen för första gången nu så ska vi faktiskt äta middag på olika håll idag. För de skulle äta där nere och vi tänkte liksom testa något lite längre bort på stranden. Men vi ska i alla fall ta en drink ihop nu. Så det gör vi. Sitta jävligt still för jag håller på och filmar. Jag älskar det här med att jag skulle vara i nuet och allting. Sen bara, nu sitter du jävligt still. Och nu kommer Dan gå in med sin fula håv där som är hål också. Jan, god morgon. Gud, det här gick verkligen åt helvete. Kolla solen, Jan. Mamma, är du nöjd med Happy Hour idag? Jag är väldigt nöjd med Happy Hour. Vad blev det för dig? Och nu var det solen. Det blev en mojito. Den var ganska god faktiskt. En mojito blev det. Till solnedgången. Så nu har solen försvunnit. Det går jättefort. Ja, solen har verkligen gått ner nu. Jag tog en shake och sen en Pepsi. Det var liksom det som jag var sugen på. John tog samma för att vi gjorde ju så att man fick 2 for 1. Så då blev det så här. Jag beställde först Pepsi, han beställde shake. Sen fick han ju 2 shaker och jag fick 2 Pepsi. Så då delade vi på det. Så det var toppen. Så gjorde liksom Elin och jag med. Vi drack inte 2 mojito var. Nej, ni tog en var. Och sen toppen. Så satt man där och lutade sig mot kuddarna. Hörde havet och vinden. Och fantastiska. Och kände att det var liksom frihet. Frihet, ja. Att vara i nuet, mamma, försöker jag jobba på att vara. Absolut. Ja, och jävlar, nu är det fest här också. Åh, helvete. Ja, mot restaurangen. Lilla tjejen, hon börjar bli galen. Alltså, nej. Sitt still. Nej. Nej men alltså jag börjar tappa det. Alltså du vet, det här är min, ser du? Det är bara kaos här. Oj. Aj, vi fortsätter så. Nej. Jag tycker du ska fortsätta så. Nej. Nej. Handen. Ja, hur var potatismoset då? Alltså det är otroligt. Alltså vem beställer ett potatismos i Thailand? Det är bara den här restaurangen. Alltså den här restaurangen har potatismos. Oj. Nej men jag säger det är helt otroligt. Det är som att det är dränkt i smör. Ja, det är dränkt i smör. Det är så gott. Jag har byta. Kan jag byta? Plats. Toppen. Tack, då får jag äta i fred. Jättebra. Ja, nu går vi här jävligt mätta och jävligt belåtna, eller hur älskling? Ja, jag fick dock ingen friterad banan med glass.
Nej, ingen friterad banan med glass. För att de sa till och med, bara, oh, long time, long time. Då kände jag, jag orkar inte sitta här i 2 timmar till och vänta på den här jävla friterad bananen. Så nu är vi på väg hem och vi brukar faktiskt alltid stanna på typ 7-Eleven och köpa glass. Sen går vi hem. Men jag flingor hemma. Ska du gå och äta flingor nu? Ja, Fruit Loops. Jätteoklart. Väldigt bra. Skitsamma, vet ni vad? Nu säger jag faktiskt tack och hej. Hoppas ni har uppskattat vloggen och vi ses snart igen. Och jag vet att jag sa att jag skulle ta ledigt från Thailand. Och det kanske blir så. Men jag har fortfarande lite inspiration kvar och ville göra en till vlogg. Så här kom den och jag tror fan att det kommer en till om några dagar. Men den som lever på sig helt enkelt. Så från och med nu säger jag hej då och vi ses. Men gud, varför tappar vi fokus? Där är vi tillbaka. Nu säger jag i alla fall tack och hej och vi ses om några dagar antagligen. Hej då!